Hej och välkomna till en ny GD-panel som den här gången kommer att fokusera på Skolverkets digitala utveckling. Vi ska också prata lite grann om Skolverket som innovationsmyndighet. Så från avdelningen verksamhetsutvecklingsstöd så har vi Annika Braddon. Du är chef för avdelningen och den här avdelningen ansvarar för att driva det här arbetet med digitala utvecklingen. Och innovation och olika delar. Ja, det stämmer bra. Ja, ja. Välkommen! Och välkommen Jenny Dynesius. Du är verksamhetsutvecklare och du är också innovationsledare. Vilken spännande titel! Mm. Tack, välkommen! Tack. Och välkommen Peter! Mm. Hej, hej. Jag har också en spännande titel. <laughs> <laughs> ja, fast den har jag sagt så många gånger. Mm. Vår generaldirektör förstås. Eh, varför har du valt att vi ska prata om just det här, den digitala utvecklingen idag? Eh, först och främst för att väldigt mycket av det vi står inför och väldigt mycket av det vi förväntas åstadkomma förutsätter en digital utveckling. Eh, men sen är det ju så att vi ganska nyligen har fått en ny chef på avdelningen, Annika. Och jag tror inte bara jag, utan många på myndigheten är lite nyfikna på hur ni nu på avdelningen tar om hand det här oerhört viktiga uppdraget att skapa förutsättningar för den där digitala utvecklingen som vi behöver. Det pratas väldigt mycket om en digital utvecklingsplan. Kan du börja med att förklara vad det är och varför det är så viktigt? Ja, det är ju en plan som vi naturligtvis upprättar tillsammans men som ju Annika och hennes medarbetare har ett huvudansvar för. Och den behöver vi för att det är så mycket vi förväntas göra. Det är så mycket digital utveckling vi ser framför oss och som vi också ser behovet av. Men vad är det vi, vi ska prioritera? Vad är det för eh, tillstånd vi ska vara i när det är bra? Vi använder ju det begreppet tillstånd, önskvärda lägen pratar vi ibland om. Alltså vi vet ju ganska väl vad vi skulle behöva. Eh, och Sen är det vägen dit. Och, och Det finns ju naturligtvis också med i den här planen. Det finns de här tillstånden, önskade lägena. Men bakom det finns också en plan som talar om hur vi ska komma dit. Och Som ju innehåller en massa aktiviteter och ansvarstagande på alla möjliga håll och kanter här på myndigheten. Mm. Annika, kan du ge några exempel på de här tillstånden, önskvärda lägena som Peter pratar om? Absolut, det ska jag göra. Jag blir så glad när Peter säger att det här är viktigt för det här är ju någonting som berör oss alla hundra procent att vara med i den här resan och, och jobba tillsammans i det här. Och ett ett viktigt tillstånd är ju det här med stabil och säker och modern IT-miljö. Vad betyder då det kan man fråga. Och det är ju egentligen en miljö som funkar att bygga framtiden på. Som gör att vi kan vara flexibla, ta in de här lösningarna i vår verksamhet för att kunna bidra och tillhandahålla våra leveranser bättre till målgrupperna. Så det, det hänger ihop allting. Och Tack vare de här tillstånden så får vi också se att oj då, det här kan ju inte ni enskilt göra utan vi behöver verkligen samarbeta och gå och kroka arm med varandra för att kunna gå på bästa sätt mot de här tillstånden då, som vi har beskrivit. Jenny, har du något exempel? Ja men Det här är ju en långsiktig plan. så att Inom lite olika områden så tittar vi på vad är det vi på en års sikt ser att vi vill jobba mot. Så Där kan vi också se vad vi behöver vi göra nu. och Det som kopplar till lite längre fram, apropå det här med innovation och digitalisering, det är ju också hur kan vi navigera oss fram till någonting som vi inte riktigt vet hur vi ska komma fram dit. Och Sen så pratar ju planen också om sånt som vi behöver stärka, alltså förutsättningar för att kunna uppnå där vi till exempel har ett prioriterat område som pratar om vår, hur vi kan attrahera, behålla och utveckla kompetens. Eh, där har vi också viktiga insatser på gång. Så Det handlar både om vad vi ska uppnå rent tekniskt, eh, vad vi ska skapa för förutsättningar i skolsektorn eh, och sen också hur vi bygger vår förmåga att leverera på det. Annika, hur jobbar ni på VU med, med de här frågorna? Kan du beskriva lite grann hur det, hur det går till? Vi har ett jättestort arbete på gång här nu för vi har en hög ambition ska vi vara medvetna om och det, jag tycker det är bra. Vi siktar högt och tillsammans kan vi och det, gör vi, det vi gör nu då från vår sida är ju egentligen att jag vill att vi alla kommer till sin rätt. Hur får vi den här kraften eh, som behövs? Hur får jag alla att blomma brukar jag säga på avdelningsmöten. Jag vill verkligen det för vi har sån kompetens och sån kraft och sådana möjligheter. Så dels måste vi titta på hur kommer då den här kraften fram och hur kommer vi till vår, vår rätt när vi har en plan nu. Nu vet vi vart vi ska, hur vi ska synka ihop oss men då måste vi också, vad kan vi ta bort, vad behöver vi städa bort som bara driver dumma kostnader i onödan och så vidare så att vi säkerställer att vi gör nytt i den här riktningen. Så det är ju som Jenny var inne på, många delar. Det är kulturen, det är kompetens vi behöver få in och det är också den här tydligheten hur vi ska ta nästa steg hela tiden. Och jag hoppas ju nu att det i och med den här digitala planen blir mycket mer naturligt att prata kring den och hur, samverkan och hur vi kan möta sig de här olika utmaningarna, för det är det verkligen. Men jag tror att det kommer att hålla ihop Skolverket, den här helheten, att vi är alla tillsammans för ett gemensamt syfte. Jag tror att duppen som vi säger om digitala planen, kommer hjälpa oss i, det här, i den här riktningen och samverkan som vi behöver få till. Ännu mer. Vi, vi jobbar redan ihop, men ännu mer tror jag faktiskt att vi behöver göra. Vi, vi har ju haft, vi ska ju komma ihåg det, vi har mm. ju haft under flera år en digital, en digital utvecklingsplan. Det jag tycker att ni har gjort nu, det är ju att ni har rensat det som du är inne på Annika. För att det är ju så att som jag sa, det finns nästan inte ett enda område vi jobbar med som inte förutsätter någon form av digital utveckling. Och vi kan inte prioritera allt. Vi kan inte göra allt. Och Det jag tycker att ni har gjort så här långt är ju att ni tillsammans naturligtvis med andra avdelningar har rensat så att den där planen är ju mycket tydligare. Mm. Och, och målsättningen är ju, eh, tydligare och mer begriplig, skulle jag säga. Och där börjar man ju. Alltså man måste vara klar över vad det är det man ska åstadkomma? Vad är, vad är målsättningen? Och det tror jag att vi är i större utsträckning nu. Mm. Så Tack för det jobbet. Och, och Sen finns det ju utmaningar här, om vi ska använda det ordet. Och Du mm. nämnde några saker, kulturen, men är inte kompetenserna ändå... Mm. Vi har jättemycket kompetenta medarbetare på VU. Mm. Men är det inte det... Annika, du brukar säga att det är där som, som, som vi... vi behöver uh, uh, anstränga oss för att ja. få in ytterligare kompetenser. Och vi är inte ensamma här. Varenda myndighet mm. i Sverige brottas egentligen med, med att hitta rätt kompetens för det som man behöver göra. Är det, är det den största utmaningen? Alltså rätt folk? Jag tror faktiskt det. För det blir ju så här att vi behöver få muskler och vi behöver också få rätt muskler. Det vill säga vi behöver ha kompetens inom kanske nya områden också som inte finns historiskt. Och jag brukar prata om att det är lätt att vi asfalterar våra kostigar. Och ska vi sluta med det nu och fortsätta gå så här? Eller ska vi faktiskt våga att titta rakt fram, hitta nya vägar? Och det kräver massa mod, det kräver en vilja och det kräver också faktiskt ny kompetens att hitta de här lösningarna och den här nya vägen. Och det är en jättespännande resa, men utmaning att få Rätt kompetens, det är en utmaning och vi har ju det som ett prioriterat tillstånd i vår plan att jobba på olika sätt med det. Är det svårare för myndigheter att få den här rätta kompetensen på, inom det här området? Jag tror kanske att det är det, men jag tänker att kan vi ändra på det? Då? Vad kan vi jobba med för delar för att faktiskt attrahera människor och kompetens hit till oss? Det tror jag att vi har mycket att vinna på. Och vi jobbar tillsammans med HR just nu med en plan och vi jobbar på olika spår här. Jag tror vi behöver jobba med flera delar i den här resan. H hur gör ni då? Ja, men vi har en strategisk plan. Då, då innebär det, vad, hur kan vi vara på redan när eh, elever slutar skolan? Hur kan vi vara där och berätta om Skolverket på, och att det här är spännande resor vi är inne i och vara med och, och hjälpa oss och, och bygga det här och, och leverera det här till skolorna? Det är ett sätt. Sen tittar vi på också olika arbetsformer. Kan man jobba med det på nya sätt? Hur kan vi? Eh, viss kompetens är ju bra att ta in hjälp tillfälligt, men hur kan vi jobba med sådana typer av anställningar på olika sätt eh, vidare? Och, och, så att det blir en flexibilitet, tror jag är ett viktigt ord. Och att vi attraherar även yngre då. och seniora. Men, men lön mm. har naturligtvis alltid betydelse, ja. men, du... men här tror jag att det handlar rätt mycket om att man får eh bra arbetsvillkor och då ja. måste myndigheten vara var redo att mm. erbjuda arbetsvillkor som, väljer, som gör att de väljer att jobba här. Ja. Eh, och sen måste man ju få de här intressanta arbetsuppgifterna som man vill ta någon form av ansvar för. Och du Annika har sagt flera gånger att, att nu är vi någonting som handlar om att lappa och laga, kanske eh, eh, hålla fast vid någonting som vi i någon mening ser dysfunktionellt som vi inte behöver. Och det är ju inte så lockande. Nej. Så att vi behöver ju Tom om där, men samtidigt skapa det där utrymmet för den där utvecklingen som ger oss någonting annat. Precis. Så därför behöver vi muskla upp då, om vi ska använda det ordet, ja. VU. Så att VU får förutsättning att både avveckla det där som vi faktiskt inte kan vara kvar i, för det handlar till viss del om det, och bygga det där andra. Oh. Och, och då räcker inte de kompetenser vi har, eller hur? Det räcker inte, och, men vi har ju en plan. Så att, mm. nu känner vi, vi Vi pratar om muskler här och, och det handlar om kompetens men det handlar också om att få eh, olika typer av eh, ja, men, eh, förutsättningar från olika håll faktiskt för att nå den här. Men vi tar steg, skulle jag säga. Vi tar kliv framåt nu. Liv låter bra. Ja. Men jag vill verkligen understryka att det är inte är Annika och hennes medarbetare som ensamma har ett ansvar Nej. för detta. Utan det här är hela myndighetens ansvar. Vi måste hjälpas åt med att hitta det där som är av särskild vikt. Mm. Vi kan inte göra allt. Allt är inte lika viktigt. Och då behöver alla avdelningar involveras. Alla behöver ta ansvar för att vilket sätt ut det där. Det här området är det viktiga. Nu. Det där får vi lägga åt sidan. Och sen... Jag är jag väldigt angelägen om att du, och Annika och dina medarbetare faktiskt fastställer någonting som vi andra också har att förhålla oss till. För ibland har det varit lite fritt valt arbete här på myndigheten vad gäller att bygga digitala system och så. Och så kan vi ju inte ha det. Så att jag förväntar mig att ni boxar in arbetet här och ser till att avdelningar deltar i de här viktiga samtalen där vi då blir klara över vad vi måste prioritera. Vad det är vi ska åstadkomma. Vad det är för tillstånd vi vill vara i. För den kunskapen har ju inte alltid ni. Sen Nej. har ni liksom en annan kunskap och då måste vi ha tillit till den. Precis. Och just det här tillit och mod, det blir ju bottenplattan här när vi tar fram vår handlingsplan. Och jag vill ju väldigt gärna vara transparent här och visa på. Tänk vad roligt om någon frågar mig i matsalen, hur går det med den här senaste eh, uh, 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 it-modulen? Att man är, liksom, är lite involverad i den här resan från olika håll så att den blir synlig och så vi ser hur vi kan ta steg framåt hela tiden. Apropå kliv, då, som jag gärna ser att vi skulle kunna. Men då måste vi vara modiga och tänka nytt också och, och jobba med innovation. Ja, Jenny, Nu <laughs> <laughs> kommer du in i bilden. Du jobbar ju mycket med innovation, innovationsledare sa jag i början mm. och du leder Skolverkets innovationslabb. Mm. Vad är det för någonting? Jo, men eh, Labbet är ju en ny satsning som ingår i den här satsningen på att stärka Skolverkets innovationskraft. Eh, och Tanken är... ju eh, Innovationslabbet är en tvärorganisatorisk samarbetsyta. Vi har kompetenser från alla delar av vår verksamhet. Och tillsammans så eh, ska vi jobba med att säkerställa långsiktigheten och att vi jobbar systematiskt mot att stärka den här förmågan. Det händer redan jättebra saker hos oss på Skolverket. Det händer massa innovativa saker. Men hur blir vi ännu bättre på att ta tillvara på det som händer och sprida det till fler delar av myndigheten? Och jag tänker, alltså, I vår digitala strategi så pratar vi också om två stycken framgångsfaktorer. Eh, dels att vi utgår från målgruppernas behov. Här är det också, vi kan använda innovativa, nya metoder, nya sätt att tänka för att snabbare komma till insikt om vad det är som skapar värde ute i våra klassrum, ute för våra målgrupper. Och sen också att vi behöver göra det i samverkan. Så att vi behöver göra det i samverkan internt hos oss här på Skolverket, men vi behöver också göra det i samverkan med andra ute i skolsektorn, andra myndigheter också. Och om man pratar om det här med kompetens så vet vi att kompetensen kommer inte räcka till till alla. Så då behöver vi ju bli bättre, vi behöver bli smartare, vi behöver jobba på nya sätt för att kunna få in hur gör andra Vad kan vi lära oss av det? Hur kan vi stärka vår förmåga att testa oss fram när vi inte riktigt vet vad det är vi behöver ha? Eh, vad det är svaret är, så att säga. Eh, när det är ett utforskande arbete vi jobbar med. Så Det är några av de sakerna som vi har sagt att vi vill stärka. med det här. Sen är det också viktigt att poängtera att Satsningen på innovation är en myndighetsövergripande satsning. Alltså vi vill göra en förflyttning som hela myndigheten. Så att tanken med att starta ett innovationslabb är ju att vi ska främja att hela myndigheten tar, eh, tar kliv framåt. Och då gör vi det genom att eh, sprida metoder för hur man kan jobba med det genom att eh, hjälpa våra olika delar av verksamheten att utforska komplexa utmaningar som man kanske inte vet hur man tar sig an eller som man kanske inte har tid att jobba med. Så, så att, eh... Kan du peka på någonting, något exempel som är det, du ser som det viktigaste i ditt jobb? Ja, men jag kan ju ta några exempel som kopplar till, till våra målsättningar i den digitala strategin. eftersom att vi har pratat om det. Sen kan jag ju poängtera att innovation har ju inte bara med digitalisering att göra. Det är ju jätteviktigt att komma ihåg. Eh, men nu eftersom att vi pratar om det mm. så, så har vi ju dels inom ramen för det här med digitala miljö som Annika var inne på, så har vi ju en pilot på, på gång. Hur kan vi... Eh, ta tillvara på ny teknik, hur kan vi utforska den och se hur ska vi förhålla oss till den här tekniken? Så då har vi just nu en pilot på gång inom något som kallas för containerlösningar. Eh, ja, precis, det kommer vi kanske veta mer om när vi har gjort vår pilot. Eh, sen har vi också, apropå det här framgångsfaktorn med samverkan, så har vi en pilot igång. Eh, Vinnova har tagit initiativ till en innovativ coworking yta som heter Samverket som finns i Stockholm och Östersund. Och det är i sig är en pilot för att se hur kan vi skapa en yta där myndigheter och det offentliga kan mötas i någon typ av säker men neutral miljö. Där är vi också med och har möjliggjort för ett antal medarbetare att ha en plats där för att utforska vad kan vi få hjälp av i det här, men också hur kan vi bidra till att det offentliga i Sverige tar kliv framåt? Så det handlar ju om att hjälpa varandra. Jag tycker det låter som att Skolverket är på hugget ja. här i den här frågan. Jag instämmer. Jag skulle väl säga också att på Skolverksdagen, vilket datum Peter? 14 november. Absolut, 14 november. Så kommer eftermiddagen att ägnas åt mycket innovationsarbete. Vi ska göra lite workshops, eller vad det så? Ja, men precis. Det kommer koppla till det här med att ytterligare bygga vår förmåga att blicka framåt och se vad, är det för någon, vad ser vi ser för förändringar i omvärlden och hur blir vi ännu bättre på att eh, ta med oss de här analyserna och insikterna när vi bygger våra strategier eller våra handlingsplaner. Så vi kommer att jobba lite med framtidsinriktad innovation och workshoppar kring det. Och hur kan man idégenerera utifrån det? Vad spännande det låter, vad roligt. Då ser vi fram emot det. Tiden har runnit ut för mm. den här GD panelen. Vi kan prata om det här hur länge som helst ja, känns det som. Det vi. Och vi kommer att fortsätta prata om det, för det här är ett arbete som kommer att pågå väldigt länge på Skolverket. Tack Jenny, Annika och Peter för att ni var här och pratade om det, detta. Ja. Och tack ni som har tittat. Vi är tillbaka som en ny GD-panel igen förstås om ungefär en månad. Hej så länge.